Fan vad jag luktar alltså. Kan ni köra sten, sax, påse om vem ska börja? Vi kör 1, 2, 3. Kör du. Du börjar. Vilhelm börjar. Mbappé. Modric. Pogba. Maran. Lloris. Griezmann. Kanté. Perisic. Mandzukic. Kim Bempe. Var det fel? Var Mandzukic fel? Va? Var Mandzukic rätt? Nej, Mandzukic var det. Men du har ett fel. Du har ett fel. Ja. Matuidi. Det är fel. Det är rätt. Matuidi är rätt. Va? Vida. Pavard. Lovren. Rakitic. Har vi inte sagt alla franska? Giroud. Hernandez. Vem var då? Vänsterback. Han berättade. Subasic. Fan, kan du gilla Kroatien? Vlasic. Hur många finns det kvar? Vi har kört hela Frankrike utan mitt match, tror jag. Vem fan spelar Varane mitt back nu? Fem spelar Kovacic. Fel. Kan du göra sig ledtråd? Nej. Position? Nej, jag passar här, så jag har ingen aning. Du tar ett kryss där. Då har vi två fel var. Två fel, så har kan du göra sig sista ledtråd? Har du fel så ryker du. Vilken position det saknar vi? Har du fel så ryker du. Rami. Fan vad jag luktar alltså. Det är mitt back, det är något rätt. Alltså de här nya mittbackarna spelar inte. Då. Men det är ju för att... Yes. Vem var mittbacken? Vem var mitt? Den här kommer jag vinna, tror jag. Nej. Jag börjar. Ja. Leonard Kleist. Dennis. Måste man säga förrätt namn? Ja, nu kan vi... Dennis B. Jag vet. Nej, det är fel. Vi måste... Va? Men Dennis, ni vet vad jag menar. Dennis B. Ja, men vi hade ju quiz. Ska du godkänna den? Nej, inte. Jo, men... Han heter ju Brännström. Ja, du får rätt för Dennis B. Ja, Dennis B. Okej. Okay. Yadel Ganga. Exo. Exo Semunganga. Charlie Fredriksson. Oscar Billstam. Cornelius Situ. Gustav Ljunglöf. Ted Holstein. Måste ju ett mål. Han måste ha en balle och dör. Ett mål. Yes, Ted! Fan vad fint! Jag ser det... Erik Wellros. Adrian... vet han? Din arvarte. Min arvarte. Philip de Flinch. Sen har vi en fantastisk fin fotbollsspelare vid namn Fredrik Nissen som också gjorde. Nej. Jo, han gjorde Sirius hemma på Grimsta B-plan. Om inte den är registrerad så är det fel. Det är ett mål här på B-plan. Det var P17 eller något. Nej, det var mot Sirius. Det var P15 säkert. Nej, nej. Ja, Nick, Matteus, Lochard. Nej, men om, du, hoppar, bam! Om du har mer än på listan, inte har mer än på listan. I så fall har du gjort fel din undersökning. Den är mer på listan. Fan. Ja, Milo Norby. Fel. Daniel Bradley. Åh. Fan, vad fin du är, Bradley. Emil Möller. Yes. Gustav Rehman. Matteo Perez Vinlöf. Elis Axelsson. Gent. Ludvig Torell. Marco Valdes. Yes. Edvin Höckfeldt. Simon Göte. Han Jocke med långt hår. Joakim. Han måste ju satt en balja. Vad fan är Jocke? Finns ingen Jocke här. Den här måste jag sitta av. Andreas Luxemburg. Va? Axel? Yes. Uppland. Skåne. Hälsingland. Dalsland. En Dalsland, eller?
Ja, ja. Va? Han låter så osäker. Dalsland. Norrbotten. Småland. Västra Götaland. Vad heter det? Västmanland. Vilket byta. Jag sa Västmanland. Han sa Västra Götaland. Nej, men jag är ju så Västra. Västra. Vad gissar du på? Västmanland. Västmanland är rätt. Västra Svealand. Det är rätt. Va? Västra Svealand. Wow. Okej, ett fel. Östergötland. Norrland. Kolla, dominerar. Lappland heter det. Ja, du kör. Västra Götaland. Vad heter det, sa du? Västra Götaland. Men det blir oskönt om jag vinner 3-0 så här enkelt. Jag får ge honom en så kan vi fortsätta. Ska vi ge honom den? Det heter Västergötland. Västergötland. Ja, men ta det. Så, ja, jag tar det. Västergötland. Halland. Fan, alltså, det kan inte vara så många kvar, va? Jo, det är många. Jag tror jag har 6 till i mig. Nej, jag tror att det finns någon som heter Öland. Som är ett landskap. Jag har varit där på landslagssamling en gång. Märke. Alltså, jag vet inte. Kasta in handduken. Victory. Nej, men jag tror det. Tänk bara tänk där nere. Vad har du? Ja, men det är bara Skåne och Göteborg. Men jag vet inte vad Göteborg heter. Ska jag mata? Nej. Då, ja, kör. Nej, men jag vinner. Nej, alltså han vinner. Han vinner. Kan ingen. Då får du lite känna. Vi sen vinner. Klipper du in såhär kungakronan på mitt huvud? Bra spelat. Tack. Bra kört med henne. Kul att få ha den här med dig.